ska vi se här. Wow! Här blir det ångande grönsaker. Vad är det du har? Ta ut det då. Ja. Vad är det du har ångat? Här har vi superhärlig kål och broccoli från landet här precis utanför. Det roliga här tycker jag att ånga grönsaker, då behåller man ju också naturliga formen på dem. I en kastrull så kokar man gärna sönder, du vet. I vattnet så stöter grönsakerna mot varandra. Inte för att man behöver göra det, men mycket enklare. Sen behåller man ju också vitaminerna. Och grejen är att man kan behålla spänsten på ett helt annat sätt än om man vattnet tränger in i grönsaken. Så blir det mycket enklare att dunsta vätskan. Nu hade du en ångugn. Om man inte har det, vad gör man? Hur gör man då? Ja, det går ju att koka på kastrull, men idag finns det väldigt många ugnar med ångfunktion. Alltså det är inte bara att man behöver vara professionell. Men det här har man använt länge i restaurangköken och det är väldigt trevligt att ånga. I en kastrull annars, bara en insats, så kan man ånga underifrån då. Det blir inte riktigt, för den här cirkulerar ju ångan på ett helt annat sätt. Men det viktiga här är att man får inte in salt på samma sätt som när man kokar i saltat vatten. Så när grönsakerna är så här varma och ångande, då kryddar man med salt. Men jag har ju faktiskt gjort en liten grej här då på. Jag hittar rundbärskapris här uppe som är fantastiskt trevligt. Så jag har smält lite härligt smör från trakten och lite lök. Och så slår jag det här lite grann över de här grönsakerna. Så suger de åt sig nu när de är varma här. Precis som i människor. Man brukar ju ånga upp sig själv för porerna där. Och då har de också sina porer öppna. Och då är de mer mottagliga för allt det här goda. Härligt. Tommy, han lagar vidare mat. Vi ska prata om eldrimmer. Därför eldrimmer, ja, det var ju den här stora kokande grytan i den fornnordiska mytologin i Valhall. Men det är också ett nationellt resurscentrum som tar tillvara på mathantverket Bodil Cornell. Välkommen hit. Berätta, ni har ju haft det här intresset ända sedan 70-talet, du och dina vänner. Ja, egentligen säger vi att det startade med geten. Det var geten, för att det var liksom, man kunde liksom inte leverera sina produkter till någon annan organisation, utan man var tvungen att göra det själv. Och då, i den moderna tiden, så utvecklade vi då små välfungerande gårdsmejerier. Och detta då började ni med, och då insåg ni att här hade ni någonting som ni kunde bygga vidare på. Ja, och det behövdes väldigt mycket kunskap för att göra den här osten, för att utveckla den. Och det startade vi, det här kunskapscentret, för att utveckla mathantverket. Och då såg vi att det finns ju enorma potentialer. Kan man göra getost, kan man göra koost, kan man göra älgsalami, kan man göra marmeladkonfekt på hjortron, så kan man bara fantasin som sätter gränserna. Nu finns ju här i Jämtland, men ni är alltså ett nationellt resurscenter, så att ni verkar över hela Sverige. Hur kan jag utnyttja, om jag är en bonde i Eslöv, hur kan jag utnyttja eldrimmer? Jo, det kan man göra på alla möjliga sätt. Vi har kurser på olika nivåer, vi har olika aktiviteter. Vi jobbar också för att göra mathantverket känt. Vi ska ha en stor mässa i Stockholm som heter Smaklust nästa år i maj. Där hela Sverige, vi ska bygga upp ett minisverige där hela Sverige ska samlas. Men nu sitter vi här under sköna Brunkulla gård mitt i Jämtland. Och hur kommer det sig, tror du, ändå att Jämtland har varit så... Ni har varit före er tid, ni har sett det här tidigt, att det lokala mathantverket, att det finns en potential där. Ja, i och med det här att vi började med det här med kunskapen som en väldig kraft och utveckla detta, så det blev en miljö där man kunde utvecklas tillsammans och ge varandra kunskap också, och styrka och mod. Och det visar vägen. De goda exemplen är ju fantastiska. Om jag är i Jämtland en dag, vad får jag inte missa i matväg? Ja, men jag måste nästan säga osten då, men det finns ju mycket annat också, som älgsalami till exempel. Mm. Härligt. Vi ska fortsätta sända här ifrån Brunkulla gård hela morgonen, och ska vi också sen få smaka på Tommys goda mat, och så ska vi också få prata om sjöodjuret.